enorm lättnad och en jäkla glädje. Inga ägg under gaspedalen förstås. Aldrig för sent att gasa. Aldrig i pension. Nej, det här är brutalt. Det är skitkul. Adrenalinet som pumpar och lamporna på väg att tändas. Och sen när de släcker, då är det bara dags att dra. Och då gäller det att vara först. Dagen är dynamite. For sure. Jag ska vinna. Det är inte svårare än så.